den 24 mars. Mona fyller 14 idag. Happy birthday. God bless you. Thank you. Happy birthday. Oh my god. Happy birthday! Har du räknat då? 14, 15, yes! Och kolla här då, pappas tårta. Jag är trött, varför kan jag inte tänka? Alltså, fett stor tårta. Är det idag du börjar äta bara nyttigt? Nej, vi har gjort det säkert hela resan. Jag sa, hoppas inte någon kommer och säger grattis till mig. Men det var mysigt. Jag vet, alltså, jag vet inte vad jag säger. Det är gott. Vad kan det där vara? Och så fint inslaget. Nej, det var mina kläder det också, sorry. Det är ju packat med presenter och i fina paket. Har du önskat sånt där hela ditt liv? Oj. Tomten måste vara här i natt. Som bara kostade 4 spänn. Ja, tack. Tack. Jag vet inte hur man ska reagera när man får en present. Det är jättebra. Det är så här för att de ska typ kunna städa upp vattnena och göra det fint när de dyker. Då får du en särskild bild på ditt dykarsätt. Ofta? Nice. Fick du det där av Mona? Ja, hon vet vad jag gillar. Fint, tack. Nu är det så här att dagens överraskningar börjar om 40 minuter. Så nu är det lite bråttom. Vad har du tänkt på idag då? Jag vet redan. Du lärde vattennamnet. Man ser på ditt ansikte. Så du tycker födelsedag är jävligt bra? Ja. Hur ska du orka äta upp tårtan då? Vad tycker du om att det regnar på födelsedag då? Det är okej. We are going together. Okay. Because we have 55 people for this morning. Vad är det här då? Ska vi på elefantsafari? Hör du Lisa, visst ut var vi ska någonstans nu? Hur har det gått då? Ganska. Vart du något blöd? Ja. Svettigt och blött, ja. Man fick ju paddla på som bara den. Oj, de här trapporna var inte dåliga. Och här går de här 70-åriga kvinnorna med gummibåtar på huvudet. Dusch och omklädning och sen buffé. Det var jättekul. Så kul. Har jag ett gott meddelande och ett tråkigt för att vi ska lämna det här hotellet. Ja, det är bra. Det är bra att vi ska åka någon annanstans. Vad betyder det när det regnar så här på Södersidan då? Jag kom till ett bra år. Så födelsedagsmiddag. Det där är min. Jag har precis fått en kopp cappuccino som avslutning på den här födelsedagsmiddagen. Hur gammal är du? 14. Det här är alltså restaurangen där man sitter och tittar ut på lejonen bara några meter utanför fönstret. Åh gud, vad uttråkig hon måste vara. Again, thank you very much for Thomas Reinhardt Bill, the albino Burmese tiger.
Oh, your name is Nami. 7 years old. See, even the orangutans really care about the environment, we also can do the same thing. På den här parken, då skulle jag släppa fri väst. Tittar ut över den afrikanska savannen. Dagens fysiklektion. Vem åkte längst? Jag. Varför då? För att du väger ner.